I denna genomgång ska vi gå igenom primitiva funktioner med villkor. I förra genomgången, om du tittade på den, så gick jag igenom primitiva funktioner. Och då pratade jag om tre stycken frågor. Där en av de här frågorna var, hur hittar vi den primitiva funktionen till f, stora f, till funktionen som uppfyller ett visst villkor? Och det är det vi ska lära oss i den här genomgången idag. Och då är det bra att ha koll på den här arbetsgången jag försökt skriva ner här. Och då ska vi börja med ettan. Då gör vi först en primitiv funktion. Och då ska vi ha med alla primitiva funktioner. Det vill säga vi ska också ha med det här C. Och vi har ju tittat på formelbladet många gånger nu. Men här har vi ju de här primitiva funktionerna. Här står funktionen och när vi gör en primitiv funktion så får vi det så här. Och när vi ska ha alla då lägger vi till plus C alltid. Och det där C, det är det vi ska räkna ut nu i den här genomgången här, tänkte jag. Och då så är det ettan så har vi. Göra en primitiv funktion, alltså alla med C. Sen tvåan, då ska vi sätta in x-värdet i primitiva funktionen. Trean. Då sätter vi det lika med och räkna ut c-värdet. Jag ska gå igenom detta så att det kommer bli jättetydligt för dig. Och fyran, då skriver vi primitiva funktionen med det sökta c-värdet som vi har räknat ut. Det är det vi ska lära oss i, denna genomgången. Nu ska vi bestämma f till f av x är lika med 2x plus e upphöjt till 2x. För vilken f0 är lika med 5. Och då utgår vi från de här stegen nu och jag applicerar dem direkt här. 1. Gör en primitiv funktion, alltså alla primitiva funktionerna. Och då har vi ju den här från början. Och när vi gör en primitiv funktion på 2x, då blir det 2x upphöjt till 2 dividerat med 2. Plus e upphöjt till 2x, när vi gör en primitiv funktion på det, då är det e upphöjt till 2x dividerat med 2. Om vi tittar på formelbladet som jag hade framme nyss. Så ser vi detta. Först så hade vi den här 2x som vi gjorde en primitiv funktion på. Och det är ju denna. Och sen så hade vi e upphöjt till 2x. Det vill säga då är det denna eftersom vi har en 2 framför x här. Hade vi bara haft e upphöjt till x då hade det varit denna. Men nu har vi e upphöjt till 2x här. Det vill säga k är ju en 2 i vårt fall. Och vad blir det när vi gör en primitiv funktion då? Jo, då har vi e upphöjt till 2x dividerat med k var en 2 i vårt fall. Så då dividerar vi med 2. Och då har vi fått fram våran primitiv funktion. Och sen så får vi inte glömma plus c då. Nummer 2, sätt in x-värdet. Och då har vi x-värdet hittar vi här inom parentesen. Det är en nolla. Så då byter vi ut x är lika med 0. I vår primitiv funktion som vi hade, då får vi 0 upphöjt till 2 plus e upphöjt till 2 gånger 0. Det där x ska också bytas ut mot en nolla, dividerat med 2 plus c. 0 upphöjt till 2, det är ju 0 gånger 0, det är 0. Och e upphöjt till 2 gånger 0, det är ju e upphöjt till 0. Och allting upphöjt till 0 är en etta, det vill säga e upphöjt till 0 är 1. Dividerat med 2, för det hade vi också. Plus c. Trean, då ska vi sätta det lika med. Och det ska vara lika med 5 enligt det villkoret som vi har fått i denna uppgiften. Så då får vi en halv plus c är lika med 5. Och så löser vi den här ekvationen och då vill vi få bort en halv. Och det får vi genom att ta minus en halv på båda sidorna. Så då blir c lika med 5 minus 0,5 eller en halv. Och det är 4,5. Nu kan vi skriva våran med C1, vår primitiva funktion. Så f av x är lika med x upphöjt till 2. De här kan vi förkorta bort som jag sa. Plus e upphöjt till 2x dividerat med 2. Den kan vi inte göra någonting med. Plus 4,5. Det vill säga det är det här C1 som jag nu bytt ut mot 4,5. Vi ska göra ett par exempel till. Och då har vi den här först. Bestäm den primitiva funktionen. F av x till, då har vi funktionen här, 6x plus 4 som uppfyller villkoret f1 är lika med 12.
Och då börjar vi med, enligt de här ordningarna som jag har visat dig, att göra en primitiv funktion. Så det här blir ju då nummer ett blir den här. Där har vi ettan. Och när vi gör en primitiv funktion på 6x, då blir det ju 6x upphöjt till 2. Det står ju en osynlig etta här egentligen. Och så tar vi ju plus 1. När vi deriverar, då tar vi minus 1. Men nu ska vi göra en primitiv funktion, så då tar vi plus 1 här. Så då får vi x upphöjt till 2 dividerat med 2. Plus, när vi har en konstant, då lägger vi till ett x när vi gör en primitiv funktion. När vi deriverar försvinner den. Men nu ska vi göra en primitiv funktion. Så då lägger vi till ett x. 6 dividerat med 2, det kan vi ju faktiskt förkorta lite. Så får vi 3x upphöjt till 2 plus 4x plus c. C måste vara eftersom vi ska ha alla. Nu ska vi räkna ut det här c också. Och då fick vi ett villkor här där x är lika med en etta. Det är det som står inne i parentesen här. Så då byter vi ut x mot en etta och då får vi 3 gånger 1 upphöjt till 2 plus 4 gånger 1 plus c. Och det är ju 3 gånger 1, det är 3 plus 4 gånger 1. 3 plus 4 är 7 plus c. Så 7 plus c har vi och då är det detta steget vi har gjort, 2 andra steget. De bakar ihop både 2an och 3an här. Men vi ska ju då också sätta det här lika med det som vi har i villkoret. Så det ska vara lika med 12. Så då har vi 3 plus 4 plus c är lika med 12. Och när vi löser det, den här ekvationen, så kommer vi få att c är 5. Jag sa ju 7 plus c är lika med 12. Och så vill vi få bort 7an. Så då tar vi minus 7 på båda sidorna. Och då får vi att c är 5. Och då kan vi skriva den. F av x är lika med 3x upphöjt till 2. Här förkortade vi bort så vi får en 3. Plus 4x plus 5 eftersom c är en 5. Så gör vi den. Och jag tänkte vi skulle avsluta med en liten uppgift till faktiskt. Ett litet exempel till. Och då så är det en liknande uppgift. Såklart, det är ju det här vi ska jobba med nu. Med villkor. Så ska vi ta fram lösningen också tänkte jag. Då så ska vi bestämma den primitiva funktionen f av x till den här funktionen. F av x är lika med 4x plus 6. För vilken gäller f 0 är lika med 1. Det vill säga här kan vi direkt titta och se att okej, x är 0. Och så gör vi en primitiv funktion. Och då har vi, kan du tänka dig, 4x upphöjt till 1 plus 6. Och när vi gör en primitiv funktion, ja då så tar vi och 4x 1 plus 1 dividerat med en 2 plus, när vi har en konstant som 6 är, då blir det ju 6x plus c måste vi ha här. Så fort vi har en konstant som vi hade här, när vi gör en primitiv funktion på det, då lägger vi till ett x istället. När vi deriverar försvinner det. Och plus c måste vi ha. 4 dividerat med 2 kan vi förkorta så vi får 2x upp till 2 plus 6x plus c. Sen ska vi sätta det här lika med 1. Och då har vi, och vi ska också sätta in x är lika med 0 först. Förlåt mig, vi börjar med steg 2. X är lika med 0. Och då får vi 2 gånger 0 upp till 2 plus 6 gånger 0 plus c. Så här får vi ju nollor hela vägen. Och detta ska vara lika med en etta, så c kommer vara lika med 1. Och så skriver vi den på formen. F av x är lika med, då hade vi 2x upp till 2 plus 6x plus 1. Det är så här vi jobbar med primitiva funktioner med villkor nu. Då vi ska bestämma vad det där c:et är.